prepare yourself. Mm-hmm. Fasten your seatbelts. Hur fan ska man göra? Men det enda jag ser Cowgirl med doggies. Kameror rullar. Avsnitt 7, scen 7, tagning 46. Nu är alla proffsigt. Men för helvete Frank! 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 Du, hon köpte det rakt av. Nice. Snyggt. Hon köpte det så. Where's the skull bugger? Du dödade inte. Nej, det kanske smet. Här. Oh, nej, tack, det är bra. Kolla,